Swegon är ett företag som tillverkar ventilationsaggregat och erbjuder lösningar inom ventilation, kyla och värme etc. Vi har 16 stycken produktionsenheter i Europa, Nordamerika och Indien. Här i Swegon i Kvänum så tillverkar vi ventilationsaggregat, mestadels Gold, CX, HC. Det är fokus på plåtbearbetning. Vi stansar plåt, bockar plåt och vi monterar även i slutändan ihop aggregatet färdigt och levererar till slutkund. Så vi har ju våra maskinpark, där har vi då våra robotkantpressar som vi kallar dem, där vi bockar plåt helt enkelt. Och dessa skickas sedan vidare då till monteringen där de monteras på i färdiga aggregat. Robotcellen fungerar ju som så att vi har inkommande material från våra stansmaskiner och de lagras sedan i ett lager. Och ifrån det här lagret så kommer det in material till vår robotcell på automatik då. Och därefter så har vi första roboten som hämtar materialet ifrån våra inkommande plåtar och sen flyttar över till ett upprättningsbord till robot 2. Robot 2 sen jobbar med lite mer precisionsoperationer mot kantpressen då. Så den kantpressar robot 2 och sen så lägger över till robot 1 igen. Robot 1 plockar upp och staplar sen på utpall. Så operatören behöver hela tiden förse cellen med både tomma pallar och tömma cellen på fulla pallar som kommer ut. Så när vi får in en ny artikel till robotcellen så byter roboten de verktyg som behövs för det nya jobbet. Så han plundrar kantpressen med de kantpressverktygen och sätter upp nya kantpressverktyg på rätt plats i förhållande till var de ska sitta på det nya jobbet då. Vi har ju automatiserat även våra gripdon, så han byter ju till rätt gripdon som behövs för det nya jobbet. Så att allt det sker på automatik. I vår tidigare robotcell så var det helt manuellt. De som har levererat den här robotcellen är ju Elektroautomatik. Och de har ju varit en systemintegratör och hanterat hela cellen som ett helhetskoncept. Vi har ju våra ABB-robotar där inne som fungerar väldigt bra tillsammans med trumfkantpressen. Och allt detta har Elektroautomatik programmerat och levererat till Swegon. Vi tror att vi kommer öka vår tillgänglighet från 70% till 90% i vår produktion. I vår tidigare robotcell så var det väldigt mycket manuell hantering för operatörerna. Och i och med att vi har den här mer automatiserade robotcellen med automatiserat ställ så minskar tyngre lyft för operatörerna. De behöver inte gå in och lyfta gripdon, stå i sämre ergonomiska ställningar. Och dessutom så när de bandar pall och förbereder emballage så har de en bättre ergonomisk höjd för det idag jämfört med tidigare. Vår nya robotcell har ju även integration mot våra stopalager och även autorapportering mot vårt affärssystem, vilket vår tidigare robotcell inte hade. Så det är ju en fördel jämfört med hur det var tidigare. Och i och med vår automatiska kvalitetskontroll på vinkelmätning så har vi ju en jämnare kvalitet på de vinklar där vi använder den här funktionen. Och vi har även kontroll 100% på de vinklarna där vi har vinkelmätning på. Så det är ju väldigt positivt. Fördelar med att ha robotar i sån här är ju att den går ju hela tiden när man får en mera ständig produktion än att man behöver pausa vid raster och såna här grejer. Så man får ett mycket jämnare flöde och man får ett högre produktionstakt helt enkelt. Jag är mycket nöjd med den här installationen och robotiseringen av cellen. Vi jobbade fram en kantpressleverantör som hade den bästa inline-mätningen där vi kan under bockningsprocessen mäta och kontrollera varje bock. Den integrationen har roboten så den kommunicerar under varje bockcykel om bockningen är okej eller inte. Så blir den inte okej placerar roboten ut den på en stickprovskontroll eller en direktstation där operatören kan ta ut den ur cellen och roboten startar vidare. Och när vi tog fram det här konceptet så har vi utvecklat vår egen robotapplikation som vi har utvecklat i Robot Studio där vi har testkört hela anläggningen, alla plåtar, innan vi tog den i drift i vår verkstad innan FAT med Swegon. Så vi jobbar mycket i Robot Studio för att verifiera och optimera alla cykeltidsrörelser, alla räckvidd och packningar och bockordningar för att upptäcka eventuella problem
så att vi kan åtgärda dem i ett tidigt skede. Robotstudio är en väldigt kraftfull mjukvara som vi på Elektroautomatik har använt väldigt länge. Den hjälper oss att upptäcka problem och provköra även virtuellt väldigt tidigt, och tillsammans så kan programmerare och konstruktörer lösa problem och hitta bättre lösningar. I den här applikationen har vi valt att köra med 4600 anpassade för verktygshanteringen och vikten på plåten. Tillsammans med kantbockningsroboten som är absolut uppmätt, som sitter på ett ERB-åk som är väldigt snabbt, som har gjort att vi har kunnat uppnå väldigt snabba cykeltider. Den automatiserade kantbockningen är en stor industri eftersom det är mycket plåt som ska bockas och ofta är de lite större plåtarna otympliga. Då är det väldigt lämpligt med robotiserad kantbockning. Och vi ser ju på Elektroautomatik att vi är en bra leverantör för att integrera det här med våra erfarenheter och kunskaper inom automation. Och lite på längre sikt så ser vi ju en tendens till att kapacitetsbehovet kan komma att öka. Och för att täcka det behovet så har vi en långsiktig plan på att utöka med ytterligare en robotcell och utöka vårt stopalager. Och det är ju då för att hantera eventuell kommande ökade volymer.